Hej allihopa! Idag hade jag tänkt att göra en fixa naglar-video. För att, ja, alltså jag brukar annars ha ganska långa naglar och sådär, som sådär naturligt. Men jag vet inte. Jag vill testa på såhär fake naglar. Så att därför tänkte jag göra det idag och jag har gjort det en gång förr. Så det är därför mina naglar är så här. Alltså de har ju växt ut nu. Och jag har de här naglarna färgat av. Men alltså, jag har inte haft så här korta naglar sen typ kanske 1 år tillbaka. Alltså, jag brukar alltid ha typ, alltså i alla fall mina lillfingrar. Så de brukar vara, alltså mina, de här naglarna då, alltså tipparna, brukar vara längre än själva det här. Så att ni förstår. Men ja. Så jag har två olika alternativ som jag skulle kunna göra. Alltså det första som jag har gjort förr är ju med sån här. Och då är det liksom så här tippar. Ni ser. Så lägger man liksom så här över. Så det är liksom inte över hela nageln. Men sen har jag också såna som är över hela nageln. Men vissa av dem är för stora. Så jag vet inte, alltså jag skulle vilja testa på de här, för att de här tar så extremt länge. Alltså, förra gången jag gjorde med de här tog det, jag började 5 och var klar 9:30. Så ni förstår, det tog jättelänge. Så därför så skulle jag ha lust att ha sån här som man bara kan limma fast på, som sådär snabbt, och så är det klart. Liksom mitt lillfinger. Om den ska ha den här, det här är den minsta. Du ser, det alldeles för stort. Men den här kan jag ha på typ mitt. Den är till och med lite för stor för mitt ringfinger. Oj. Förra gången lade jag liksom för långa. Men alltså det tog så extremt länge när jag håller på och fila dem och allting och sådär. Så jag vet inte, ska jag köra på det här och sen försöka jag typ fila ner de här eller? Okej, jag testar med det här. Och kör det här. Vi får se hur det blir. Jag tänker att jag kan göra säkert sen en till video då. Sen då jag orkar, för att nu är klockan liksom 19:45. Så jag har inte så mycket tid ifall det förra gången tog då. Då blir det 4,5 timme. Och jag ska upp på prao imorgon. Så att ja, jag vet inte. Jag orkar inte sitta till upp 1 idag heller. Och sådär. Och ja, alltså de brakar också jättelätt. Så. Ja, okej, men nu så ska jag börja med de här naglarna. Men jag använder det här limmet. Det är också från Wish. Alltså allt jag typ använder är från Wish. Men ja, så jag tycker att vi sätter igång. Jag kommer ju bara använda de här små. För alltså mina händer är så extremt små. Så ja, men jag ska se hur jag filmar det här. Oj. Så jag tänker att jag typ gör så här. Jag kan fast börja med det här med långfingret. Så vi lägger lite här. Okej, kanske jag borde ta bort det här. Nej, men inte gör det så jättemycket. Okej. Jag vet inte ifall det där blev för mycket nu, men okej, och så trycker jag nu då. För det gör ju ingenting ifall de här typ far av dagen efter, för att alltså de här är ju, ta i typ bara en halv sekund att göra. Oh! Det känns ganska bra. Okej, så det här, nu är det klart. Nu har jag lagt på naglarna och jag filar ner de här på lillfingrarna. Så ja, men så här är det nu och jag tycker det är riktigt bra längd. Och sen är det ju bra form från förr.
Så ja, men alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag måste ju lägga på någon nagellack. Men jag vet inte riktigt hurdant. Men jag vet inte ifall jag ska ta den här färgen. Eller ifall jag bara ska ta vitt. Men alltså mitt vita håller på att ta slut. Här bak har jag min nagelhörna. Nej, men här har jag massa nagellack och sonde. Så jag vet inte riktigt. Ska jag ta den färgen eller? Den här är så ljusrosa. Jag tror att vi kör på den här färgen. Så hoppas vi att det blir bra. Ja, alltså grejen är att det händer inte jättemycket just nu. Eller alltså såhär, så. Och när vill jag bara såhär... Okej, så där, nu är det klart. Det är lite så här genomskinligt som ni ser här, så man, alltså, man ser ju vad min nagel börjar och sådär, men jag vet inte, jag tycker typ att det är snyggt för att då ser det typ ut som att man har gjort så här akrylnaglar, och det tycker jag om. Alltså jag tycker om när folk har gjort akrylnaglar och det är liksom så där vitt där fram och så är det som rosa där nere, så oj. Ja, alltså ni ser det inte så snyggt lagat här. Liksom det är på sidan. Men det får bort efter att jag tvättar en gång. Sådär. Men nu tänker jag bara ta ett sån här nagellack genomskinligt. Och lägga på naglarna så att nagellacken hålls längre och sådär. Okej, så där. Nu är jag klar med naglarna. Och klockan är nu 20:51. Så ja. Men de blev så här. Den här är fuckad, så den här ska jag göra om. Jag råkar röra i den, men ni ser här. Så jag blev ändå ganska nöjd. För att alltså det blev ju jättelent nu. Eller som så här platt så rännen och som så här. Jag vet inte vad man ska säga. För att med de andra så blev det som hack och sådär. Så ja, men alltså jag älskar det. Alltså de är skitfina. Och så det. Men alltså ja. Så det här var i alla fall den här videon. Där jag lagar naglar. Jag vet inte ifall den blev så jättebra. Men ja. Jag ska göra en annan video kanske. Eller ni får skriva ifall ni vill här. Eller rösta ifall ni vill att jag ska göra en sån där annan. Eller gör naglar 2. Del 2 typ. Ish. Men det är med andra naglar. Så att. Ja. Ja. Men så jag hoppas att ni gillar den här videon. Så hörs vi sen. Hej då!